Under den här perioden så var jag vansinnigt lycklig. Väldigt lycklig. Jag aldrig mått så... Ja, jag kände mig drogad kan man säga. Jag hade omkring mig bara scientologer i stort sett som hela tiden matade mig med Ron Hubbards ord. De förvandlade mig till en djävul. Jävla massa. LSD och vatten. LSD och vatten. Och vodka och en jävla massa mellanöl. Kämpa lite nu. Kom igen. Jag tycker att det går åt det hållet. Att vi får en närmare kontakt med alkoholen och inte ser lika dramatiskt att man ska ut och dricka öl. Utan det är någonting man gör. Det blir en alldaglig sak som att dricka kaffe. Är du vaken? Jag får låna din arm här lite grann om du släpper henne där. Kan du sträcka på armen lite? Medan bryggerierna håller festival blir alkoholmissbrukarna allt yngre. Striptease från två skilda världar. Tänk dig att du söker ett jobb. Tänk dig att du får det här jobbet. Tänk dig att dina nya arbetskamrater är bland de trevligaste människor du har mött. Tänk dig att de erbjuder dig en intern vidareutbildning. Du tackar ja med glädje. Några månader senare så vaknar du upp som ur en mardröm. Men det är ingen dröm. Det är verklighet och det hände i Sverige. Människorna vi ska få träffa det här reportaget, de har alla noga övervägt om de ska ställa upp och berätta om sina upplevelser i Striptease. De har övervägt det därför att de är rädda för repressalier och för att bli betraktade som aningslösa eller ointelligenta. Men där hände faktiskt några alldeles vanliga unga människor som är precis som de flesta av oss. Hej, där är Thomas Lundqvist på Sveriges Television Striptease. Jag söker Mårten Runov. Min sambo, han drog upp armen och tittade efter märken. Han trodde jag hade tagit knark. Så glad var jag, eller så lycklig var jag. Det kändes som jag hade mist min bästa vän. Det är nog väldigt svårt att sätta sig in i en sån här situation om man inte varit inblandad i eller varit med om det överhuvudtaget. De förvandlade mig till en djävul. Jag tittade i platsjournalen och fick se från Arbetsförmedlingen och fick se en annons där det stod Uman. De sökte säljare. Och då ringde jag upp och pratade med någon där och bestämde en tid när jag skulle komma och göra test. Uttest. Personlighetstest. Hur var det när du kom dit? Det var en speciell stämning där inne. Som jag upplevde då som märklig. Jag vet inte hur jag ska kunna beskriva det, men det kändes som att jag hade kommit rätt, verkligen. Och jag ville verkligen ha jobbet. Människorna var jättetrevliga. Alla gick omkring och var jätteglada, men hej och ja, så vidare. Så det kändes ju jättebra. Det här testet, vad var det för någonting? Det är en personlighetstest. Där de ser olika... egenskaper som jag har då. Personlighetsdrag. Och om man är bra till försäljare så ser man det ganska bra i testen då. Uman Test och Business Service hjälper andra företag med att rekrytera personal. Uman tillhandahåller ett personlighetstest som andra företag får köpa för att få en bild av vem som verkar mest lämpad för en viss befattning. Även Umans egen personal måste gå igenom testet. De tog upp ganska så slående saker om min person.
som ingen annan kan veta som inte känner mig. Så att jag fick känslan av att det stämde. Uman var nöjda med Karinas svar på frågorna i testet. Hon fick jobbet som säljare. Dessutom skulle hon nu få möjlighet att gå en internutbildning. Först och främst så var jag lockad av jobbet på grund av att jag skulle få gå säljutbildning och marknadsföring och sådana kurser som ingick i jobbet då. Man var tvungen att plugga minst 5 timmar varje vecka. Så det var ju helt naturligt att jag skulle kasta mig på det där så fort som möjligt, var tanken då. Och det var ju kul. Det här är Karin, en av Karinas bästa vänner. Hon började notera en förändring hos Karina. Mer och mer så pratade hon bara om Uman och deras tester och deras kurser och det här borde alla människor gå på och det här är jättebra sätt att få rätt folk till rätt plats. Och det var så himla bra och det här borde alla göra och alla borde få göra de här kurserna om man ska bli säljare och det var så, allt var så bra. Först och främst skulle man sitta och blunda på en stol för att känna att man var där. Och där satt man ungefär en halvtimme, en timme. Och den första övningen gick ut på att man skulle kapa alla tankar som kommer in i skallen. Att blir man trött så ska man kapa den tanken. Får man ont i rumpan så skulle man kapa den tanken också. Hon började till att börja med ta avstånd. Ja, mot mig speciellt. Och började ändra åsikter om saker och ting. Allt som hon gillade tidigare. Hon höll på och skapade väldigt mycket. Det började avta. Allt sånt av hennes föregående intresse försvann. Man skulle sitta mitt emot varandra och göra samtidigt. Då får man sitta och titta på varandra lika länge. I ögonen utan att skratta, utan att känna, utan att tänka eller någonting. Man skulle bara vara där, som de säger. Är hon en person som du, om någon hade frågat dig liksom, skulle du kunna tänka dig att hon skulle kunna råka ut för något sånt här? Nej. Varför inte det? Nej, men det är ganska svårt det där för att man tror inte att någon ska göra det. Någon man känner. Men det är väldigt lätt att hamna i, tror jag, för alla. Och sen det tredje steget då, det är tjurfäktningen. Då ska man sitta och göra grimaser åt den andra. Och sen låta bli att visa reaktioner. Och sen var det också trakasserier då. Kursledaren var ju jätteduktig på det där. Han skrek bland annat en massa fula saker åt den och så. Då skulle man reagera med att man fick inte visa någon reaktion helt enkelt. Inte bli arg, inte bli glad, inte bli ledsen, ingenting. Utan man skulle bara ta in det här och kunna stå emot det. Det gick rakt ut för ikväll. Hon ändrade sig totalt i sättet. Det fanns ingenting av det gamla kvar. Vad hände med dig då när du gjorde de där övningarna? Ja, man kan ju tänka sig själv när man sitter och stirrar på någon i flera timmar. Och sen ska man klara av att göra det. Att det är ganska, man känner sig väldigt lättad när man får gå på lunch. Det blir ganska skönt att gå därifrån så att säga. Så att man blir ju, jag vet inte exakt vad som händer med psyket och kroppen här, men när man har pressat sig ganska länge på det sättet så flyger man därifrån. Och jag tror att det är därför man upplever att det är så wow liksom. Och samtidigt så började jag diskutera med mina vänner och hennes vänner och att någonting inte stämde. Någonting var inte rätt längre liksom. Det här är den grundläggande ingången till att bli hjärntvättad. Definitivt.
Personlighetstestet som Uman säljer till företag och som Karina fick genomgå när hon anställdes har använts länge, men av andra än just företaget Uman. Här på Götgatan i Stockholm kan man få göra testet alldeles gratis om man vill. Här kan man också gå de kurser Karina gick hos Uman. Men då kallas det inte företagsutbildning utan personlig utveckling enligt L. Ron Hubbards lära. L. Ron Hubbard brukar också kallas Scientologins andlige fader. Bokmässan i Göteborg. Här presenterades nyligen boken Manipulering pågår, berättelser skrivna av människor som själva kommit i kontakt med och fastnat i olika sekter. En som jobbat mycket med sådana personer är Jan Otto Ottosson, professor i psykiatri. Ja, man kan ju sammanfatta det som manipulation eller hjärntvätt, om man vill använda ett starkt ord. Någonting alltså som har använts i alla tider, får man väl säga. Välkommen till Uman. Hej, det var Thomas Lundqvist igen. Ja, hej du. Är de upptagna fortfarande eller? Ja, hör du, vi ska prova här. Tack. Under den här perioden så var jag vansinnigt lycklig. Väldigt lycklig. Jag aldrig mått så... Ja, jag kände mig drogad, kan man säga. Jag var uppe och flög. Precis som en drogad gör. Det är nog ingen tvekan om att alla kan bli hjärntvättade. Det är en frågan om tid. Och det är frågan om att på ett systematiskt sätt utnyttja de här psykologiska mekanismerna. Jag hade ju inget intresse av de här jordemänniskorna längre. Till slut. Det var ju bara scientologerna som var intressanta att prata med överhuvudtaget. Så att de här andra stackarna då, som man tyckte om dem, de hittar man ju bara fel hos hela tiden. Städpoolen, det är namnet på ett företag som ligger i Göteborg. Verksamheten går ut på att sälja städtjänster till andra företag. De lockar dem med ungdomar att få jobb då, va? Och sedan genom detta rekryterar de in i kyrkan då, va? Städpoolen är ett företag som ägs av ett antal stiftelser och det drivs av aktiva scientologer. Så fick man ju det här nästan direkt från början. När jag kom in på en av chefernas kontor liksom hade han hela bokhyllan full av böcker och bild på den här killen som heter L. Ron Hubbard då. Och det blev naturligt att man frågade liksom vad det var då. Och sen så togs upp i diskussion i var och varannan grej man sysslar med då. Just den scientologi då. Och de ledde väl till det så att man kände att få komma till den här kyrkan då som de gick på då varje dag i stort sett, va. Det var liksom ett mål då, va. Var man tillräckligt duktig så skulle man få komma dit då. Och man skulle göra ett test då för att se om man var en tillräckligt bra person för att kunna få vara med i den här kyrkan och gå de här kurserna då. L. Ron Hubbard, science fiction författaren som blev sektledare. 1950 skrev han boken Dianetik som genom att blanda religion, lite psykologi och lite sunt förnuft beskrev ett nytt sätt att uppnå personlig utveckling. Enligt scientologerna är allt som Ron Hubbard skrivit och sagt sanningen. Det här är Gullevi Almgren, hon är informationssekreterare på Scientologikyrkan. Är det så att Ron Hubbard kan ha fel? Jag kan säga att människor är inte ofelbara. Det kan jag säga. Och det gäller även från Hubbard? Jag kan inte svara på det, för jag har inte hittat någonting som han har gjort som är fel. Jag har själv tittat med de ögonen. Jag har ingen anledning att inte själv undersöka det på det sättet. Jag skulle mycket väl kunna göra det, jag har gjort det. Men jag har inte hittat någonting sådant. Scientologens strävan är att bli clear, en fullkomligt fri människa. Den som vill bli clear måste enligt Hubbard genomgå auditering. Auditeringen är kärnan i scientologin. Auditören är en slags terapeut som följer ett bestämt mönster med frågor. Först så tittar han hur mitt liv har sett ut, vad det finns för dåliga saker så att säga.
sorger, besvikelser. Han kan säga ett visst ord som sorg. Vad är sorg för dig? Och så får man ta upp sina sorgliga saker och titta på dem då. Och så här håller du på då. De här två första, det var för att kartlägga mitt liv och se om jag hade någonting speciellt i bakfickan då, som var jobbigt. Jag gjorde den här auditeringen ett år. Och min flickvän, hon sa det att jag blev, om man ska säga så, mesig, om man säger så. Jag kunde inte säga från ordentligt. Hon tyckte jag var en annan värld ungefär, va? Carina hade i och med auditeringen nu kommit allt djupare in i rörelsen. Hennes pojkvän och hennes vänner kunde inte längre känna igen henne. Det var bara det hon sa som gällde. Hon lyssnade liksom inte på mig längre. Hon kunde prata en timme om sina kurser och hur man och alla människor där. Och sen kunde hon fråga, hur mår du då? Så hann jag knappt svara, så hoppade hon på igen och fortsatte prata om sitt då. Och det var liksom, det är inte så jag känner Carina. Vännerna började skaffa sig information om vad Scientology och U-man egentligen är. Sakta började de förstå att de var tvungna att göra något om de skulle få tillbaka sin gamla Carina. Fick vi reda på lite hur man skulle bära sig åt och lite mer information om vad som egentligen händer under alla de här grejerna. Som auditeringar, att de öppnar hela sitt liv. Berättar enbart de dåliga sakerna, så att de får ju all sån information, all dålig information om varje människa. Och så att de använder lögndetektor. De sitter och håller som två plåtburkar som strömimpulser och som gick i de där. Så att de inte kan ljuga om det de berättar. Scientologerna kallar apparaten för e-meter. Den mäter den auditerades reaktioner under frågestunden. I dagligt tal kallas e-metern lögndetektor. En fråga som är obehaglig eller upprörande får mätaren på instrumentet att röra sig. Auditeringen blir då ett effektivt sätt att kontrollera organisationens medlemmar. Känner du någon kommunist personligen? Har du någonsin legat med en medlem av en ras av en annan hudfärg? Har du någonsin hyst några ovänliga tankar om Ron Hubbard? Har du någonsin skadat några scientologer? Har du någonsin hyst några ovänliga tankar om scientologer? Har du någonsin hyst några ovänliga tankar om Ron Hubbard? Varför är den frågan med? Ja, därför att en person som har gjort detta kan känna sig att han kan må illa av det. Därför att Elon Hubbard har alltså inte gjort oss något ont. Elon Hubbard har ju gjort oss väldigt mycket gott. Och skulle vi då gå omkring och känna oss så att säga mot honom, då kan man må dåligt av det själv. För men sen har inte en människa rätt att få behålla vissa tankar och känslor för sig själv? Jo, men då har man ingen avsikt att så att säga bli ren eller bli fri från det. Det kan man göra. Om man är scientolog, då har man ingen rätt att få behålla tankar och känslor för sig själv. Ja, om man är scientolog, då vill man väldigt gärna ha ett rent sinnelag. Välkommen till Johan Eva Kjellman. Hej, Thomas Lundqvist. Hej. Heter jag? Jag har försökt få tag på Mårten Runov. Jaha. Är han där eller? Ja, han är här, men jag vet inte om han är på lunch. Tänk först, jag kolla. Ja, tack. Vad heter du? Thomas Lundqvist? Ja. Varifrån ringer du? TV1. TV1? Ja. Jaha, vänta ett tag. De här fötterna tillhör Ragnar Andreasson. Det är Ragnar som tillsammans med sin fru driver städpoolen i Göteborg. De är scientologer, men det vill de inte berätta om i TV. Vid ett samtal hävdar de dock bestämt att deras religiösa övertygelse inte har med företaget att göra. Alla som anställdes när vi väl hade flyttat fick göra de här personlighetstesterna. Och det var ju så, vi sålde ju bra i början och det behövdes mycket folk, va? Men vissa kom in, jag var ju bland annat med och anställde folk då, och det kom in bra folk. Men de ansåg vissa så här, de är fientliga, de kan inte lita på honom riktigt och sådana saker. Och vad fick man då från de här personlighetstesterna då?
Och sen var det alla som kom in och liksom hade börjat och så var ju de direkt på dem och liksom berättade om det här och det här ska du göra nu. Idag är städpoolen i konkurs, liksom stiftelserna som äger företaget. En av stiftelsernas förvaltare är Ragnar Andreasson. Trots att Andreasson sagt att företaget inte har med hans privata tro att göra så kan vi notera vad som står i stiftelsens stadgar. Att stödja andlig och religiös utbildning till gagn för individen och samhället. Ja, Ragnar. Hej, Thomas Lundqvist på Striptease TV 1. Vad vill du för något? Jo du, jag vill bara, tänkte bara fråga dig en sak. Alltså, vad jag har funnit så måste du ha ljugit. Jaha. Det står ju stiftelsernas stadgar att de är till för att främja och stödlig andlig och religiös utveckling och medvetandegörande och så vidare. Men det har väl inte med de anställda att göra? Ja, men det är precis det du har gjort. Nej, jag har inte gjort det. Jag har inte, det är rent privat, det som jag sa. Står det i stiftelsens stadgar? Ja, men du får väl ha det i stadgarna, du kan väl ha vad fan du vill. Så det står där för skojs skull? Nej, men om du kan väl ha... Om men vad betyder det då? Ja, det betyder ju det som det står. Det är ju bara läsa innantill. Ja, på vilket sätt gör ni då för att främja och stödja andlig utveckling? Hur man kan göra? Man kan göra på olika sätt. Hur man kan göra? Hur gör ja, ni? Hur vi gör? Ja. Ja, det har jag ingen lust att berätta för dig. Hela tiden, så som man sa förut, var det alltså snack om det hela tiden, va? Så man blev liksom, man tyckte det var bra, va? Just när man var här, va? Och då hade det inte varit för att några av mina kompisar verkligen sa till och frågade och kolla efter egentligen vad det är du sysslar med, lägga om med det här, va? Så hade jag nog kanske fastnat i det, va? Hallå, Öhman? Hej, det var Thomas Lundqvist på TV1. Hej. Du, jag tänkte höra om ett par saker med er. Jag har varit i kontakt med fler människor som har gått på era kurser och som har en del kritik och frågor när det gäller just detta som jag tycker att ni borde svara på. Mm. Okej, vad har du för faxnummer? Tänker ni faxa eller tänker ni tala med mig personligen eller? Ja, jag kommer att ge dig ett svar per fax. Jag föredrar personlig kontakt. Jag förstår det. Mm. Då återkommer vi. Hej. Tack, hej. Det här är Sea Organization, en uniformerad del av Scientology-rörelsen. Under en resa till Danmark skrev Carina under ett kontrakt för den här organisationen. Kontraktet löpte på 1 biljon år. Nu började Carinas vänner inse att det var bråttom. De tvingade henne att sätta sig ner och lyssna på dem. Hon ville ha bevis. Hon sa att kom inte och säg att ni har hört, utan kom med bevis för fan. Hon var jättearg hela tiden. Och det, ja, vi hade ju inga bevis. Det går inte att överbevisa dem, för de har svar på allt. Alla människor fångades in i elektriska nät, i vilka man med en jättestor nål sprutade in en blandning av... När en av Carinas vänner efter flera timmars övertalningsförsök läser upp delar av Ron Hubbards skapelseberättelse, då händer något med Carina. Alla orden som är i den här texten känner jag igen från Hubbards lära då. Och när jag hör hur sjukt det här låter, då var det som att knäppa med fingrarna så att tillbaka i den här världen. Det är som en förvandling. Ifrån det här iskalla, ja, som hon har en blick och allting, känslokallt, så var det bara smällde till och så kom hon tillbaka. Helt normal. Och stört grät. Från och med det ögonblicket så ser jag mig själv som, vad fan, jag kände mig själv som att jag hade varit en alien och så en helt annan varelse. Idag är Carina på väg tillbaka till ett normalt liv, även om spåren efter senaste årets händelser kommer att sitta kvar länge. Det kommer också att ta lång tid att få bort och lära sig leva med den rädsla och skräck som organisationen vill inge den som är kritisk. Det här är ett dokument som visar hur scientologer ska handskas med de som är kritiska, exempelvis journalister. Låt era advokater eller juridiska rådgivare skriva till tidskriften och hota med rättegång. Låt det nästan aldrig gå så långt som till en verklig rättegång. Det är till större besvär för er än vad det är värda. Använd de upplysningar som ni långt om länge fick från detektiven för att skriva ett mycket snöpligt brev till artikelförfattaren. Ja, det kan man ju göra. Jag ser ingen nackdel, inget fel i att göra det.
om han nu har blivit väldigt upprörd. Meddela honom inte de upplysningar som ni har om honom. Nej, det har man ingen anledning att göra. Säg bara till honom att ni vet något mycket intressant om honom och fråga honom om han inte skulle vilja komma in och prata om det. Ja, okej. Okay. Man har ju inte offentliggjort det. Hur kommer det sig att ni inte talar om för era kunder att ni använder material och är knutna till en organisation som inte står för demokratiska värderingar? Vem sa det? Jag säger det. Hur kommer det sig att ni inte talar om det för era kunder? Det är en ren lögn från din sida. Vad är det för lögn i det? Har du sett våra magasin, våra brev, vår information som vi sänder ut till företag? Ja, det har jag gjort. Vad står det där? Jag har sett många dokument som kommer från Scientologirörelsen också. Och det är många av era kunder som har reagerat på detta. Och jag reagerar också på det. Okej. Okay. Men tycker du inte att det finns ett värde i att försöka klara ut detta? Vad tror du det kommer sig? Men jag har inga problem med att du inte tycker om Hubbard. Du spelar inte mig någon roll. Nej, men det finns ju andra människor som känner sig lurade och kränkta av er behandling. Jag fullständigt förstår din intention, Thomas. Jag förstår den fullständigt. Mm. Men jag förstår det. Men vi ställer inte upp. Mm, tycker du det är bra? Total lojalitet till ledaren. Mm. Ett väl utvecklat angiverisystem. Mm. Människor som är kritiska ska förföljas. Mm. Människor kontrolleras. Mm. Deras tankar, deras känslor. Om de är kritiska mot rörelsen så ska de rätta sig in i ledet. Mm. Förstår du vilka associationer jag får av det? Ja, det är ganska ruskiga associationer du får. Jag får precis de associationerna när jag hör det här om kritik. Va? För att kritik kan ju vara konstruktiv, men det kan också vara destruktiv. Men jag har fel. Ja, det är ju så här att skulle jag har dragit de slutsatserna som du har dragit av detta, så skulle jag ju aldrig sitta här. De var rätt okej. Jag var tvungen att göra väldigt normala saker så att man får tillbaka sig själv. Komma tillbaks. Bli Carina igen. Det är trendigt att dricka öl idag, till glädje för bryggarna. Och vi har en mer liberal syn på alkohol och den smittar av sig på våra ungdomar, självklart. Därför ökar öldrickandet bland unga oroväckande. Vem tänker på att en folköl innehåller lika mycket alkohol som en liten snaps? Att alkohol finns med i bilden i 8 av 10 våldsbrott. Och att alkohol ofta är inkörsporten till andra droger. Vi har besökt två verkligheter, Stockholms ölfestival och Avesta en vanlig fredagskväll. I Avesta är det inte tillåtet att förtära alkoholhaltiga drycker på allmän plats. Ni, får jag fråga? En typisk fredagskväll i Avesta, hur ser den ut? Det är folk som går in i lyktstolpar och de vinglar och gapar och skriker och slänger flaskor. Och, ja. Vad tycker du om det då? Det är väl synd egentligen. Om ni nu skulle gå och köpa folköl, hur lätt skulle det vara för er? Ja, vi känner nog till allihopa om man kan köpa öl. Jag har kompisar som har kunnat köpt ut öl på olika ställen. Vi talar om boo, boo, boo. Boo, boo, boo.
du känner som att jag har spytt. Ja, det är Rickmo. Ringer upp C-porten och gamla byn och deras kor. Kallar ut dem till det här fönstret. Det är sönderslaget helt. Det är mycket glas som ligger. Vi tar en 52 på det här. Bra. Hej. Det här är ju en ganska vanlig företeelse nu med den här typen av skadegörelse. Är det? Det har ökat sista 2 åren. Det är alkoholen. Det är det som gör att vi får de här onödiga skadegörelserna. Och det här förmodligen är det bara att man fick lust att slå sönder. Mm. Är det något av er som har slagit sönder rutan där borta eller? Inte, ja. Vilken ruta då? Borta på talet, ja. Rod, ja? Vad säger du om man går och pissar i en buske nu? Tar de med för förvarelseväckande beteende? Ja, det är möjligt. Det beror på vad busken tycker. Och vilken buske det är. Det är där borta. Var det någon jobb? Då kör vi iväg alltså. Är det ni som springer runt och härjar här så får folk inga klagar? Nej. Tjenare. Tjena. Jag såg inte att det var du först. Ja. Är du med dig? Mår det bra? Ja, vad fint. Jag har inte gjort någonting. Nej, det är väl som vanligt. Nej. Ja, det är klart att vi vill ju gärna se en friare marknad, men Systembolaget tycker jag kan gärna få vara kvar. Men att det finns andra aktörer som kan också gå in med licenser eller någonting, gå in och sälja sprit. Alltså vi har fått ett mångfald i det hela. Vi skulle önska att vi slapp det så att vi får jobba som i övriga Europa så att säga. Vad skulle det betyda menar du? Ja, att man får sälja öl och vin i vanliga livsmedelsbutikerna. Där har ni en sån. Hej, kom hit för att prata med dig. Just det är jag. Prata med dig. Det vill jag prata med. Just du, precis, där är jag. Mm? Vad vill prata med dig? Du. Vem är du och hur gammal är du? Jag? Ja. Jag är 17 någonstans. Vad hade du det inne i fickan? Jag? Mm. Där. Aha. En öl. Varför styrka på den här då? Ja, det är 2,8 det. Är det folkgör? Ja. Ja, hur kan du ha den då? Ja, jag hittar den. Jag hittar den. Till skogen? Mm. Ja. Nu har han inte sett att du drack ju den. Det var nära. Vet att man inte får dricka alkohol? Ja, jag vet det. Det vet du. Du gör alltså inte så här långt skyldig till brott va? Nej. Det brottet ligger om du dricker, ja, men innehavet är alltså inte brottsligt som sådant va? Men det är alltså hur du har fått det här till dig. Och du påstår att du har hittat det någonstans. Var hittar du någonstans då? Ja, här ute i skogen, rätt ut här. Vi gick genom Karlbergsparken. Ja, ja, det är skogen för dig det. Ja, det är ungefär. Mm. Ja, var det fler rör där eller? Ja, det var väl 3-4 stycken. Tre, som låg. Ja, ja. Hur låg de då? Ja, de stod på bänk där.
På en bänk? Ja. Alldeles ensamma? Ja, stort sett. Jaha. Var har du köpt det någonstans då? Det är väl lika vi kan ta det på en gång då, var du har köpt ölen. För någonstans, du har ju inte hittat dem i Kabelsparken. Nej, jag har inte köpt den. Nej, det tror jag definitivt inte. Och du tror väl ändå inte att jag är så pass dum så nej, att jag... Nej, men jag har inte köpt dem det kanske. Nej, men hur har du kommit över dem då? Nej, hittat dem. Du har inte hittat dem eller? Nej, det har du inte gjort. Men kan du skaffa någon vittne till att mig? Ja, det kan vi ta rätt på. Okej. Noterat. Ja. Då lämnar vi in det sen då. Bra det. Okej. Hej. Hej. Tjena. Hej. Hej. Erik. Hur är det med er då? Det var bra. Ja. Det var han som gjorde. Röker du? Ja, någon gång ibland. Hur gammal är du nu? 14. Ja, då får man väl inte röka. Va? Och. Är det mycket ungdomsfylla tycker ni? Ja. Hur gamla är de som är fulla då? Det kan ju vara från 14 och uppåt då. Ja. Vad dricker man? Öl och rena. Hembränt. Alltså, det är hembrända, vad får man det ifrån då? Ja, någon som kommer och bjuder va? Är det så enkelt? Ja, det är det. Köper man själv som ungdom, som 13-14-åring, hembränd sprit? Nej, då blir man säkert bara bjuden. Jag tycker att vi är lite för mesiga här i Sverige med att man måste gå på bolaget för att köpa ut. Jag tycker att vi är alldeles för rädda för att skulle vi släppa det fritt så tror alla politiker att då ligger alla ungdomar i brännstenen och är dyngraka, men det tror inte jag. Jag tycker att det skulle bli tillåtet även för privata massa livsmedelsaffärer att kunna sälja framförallt öl ändå i butikerna. Vad ser du? Ja, ett närmare förhållande med alkohol. Tror jag att man kan kontrollera alkohol. Här nere vid det här stället så var jag tog hand om 2 12-åringar för 3 veckor sedan som hade druckit hembränd sprit. Så pass fulla så att kamraterna ringde oss. Och det var inte första gången som de hade druckit alkohol. Bytte åt sig hembränd sprit genom att byta bort en cykel. Så fick man en flaska, 1 liter alltså, hemkörsprit. Klockan är 22:30 och det är fredag kväll. Är det en normal fredag som du ser, Monica? Rätt så lugn fredag skulle jag vilja säga än så länge. Men om man tänker på ungdomar och alkohol, hur ser det ut idag? Har det förändrats under de senaste åren? Ja, det är ju mer av kryper neråt i åldrarna. Och det var ju en period som det var relativt lugnt, alltså vad var det, slutet på 70, början på 80 någonstans, stämmer det? På 10 år. Ja, slutet på 80, ja det har ju alltså varit lite lugnare, de hade de här projekten i skolan och så, men sen nu har det ju accelererat så det har blivit ännu värre än det var innan alltså. Du hade ju den här mellanölsbommen när den kom, sen var det ju lugnt ett litet tag, men nu har det ju kommit tillbaka till mellanölen och blivit ännu värre. Ja, kom här. Har du druckit alkohol? Det har du. Ja. Hur gammal är du? 15. 15. Då ska du få blåsa sin alkotest då. Är det bra? 1-4-1. Nej, det är inte det. Ska jag blåsa med? Nej, du behöver inte det. Nu är det så här, att du har alltså genomgått ett alkoholutandningsprov. Och den här indikerar att du har alkohol i utandningsluften. Ja. Du alltså påverkar av alkohol när du kör moped. Mm. Ja.
Och det är inte bra. Nej. Hur mycket hade han när ni gjorde testet på honom? Han hade alltså 0,6 promille. Vad betyder det? Ja, att det blir ett rattfylleribrott på honom, det är ju vid 0,2 promille idag som gränsen ligger vid. Så att det blir rattfylleri på den här unga mannen, 15 år gammal. Hur är läget i första? Vi var och kikade på den där adressen som Rolf nämnde då. Ja. Och det var ett jävla liv. Det ramlade ut mycket ungar. De skrek och vrålade. Det låg ölburkar överallt efter hela vägen. Men det har lugnat ner sig. Det har ramlat iväg cirka 7 stycken därifrån. Och de har gått ut och samlat ihop de här tomma burkarna som låg där. Hela. Vem driver egentligen alkoholfrågor idag? Ja, det var en svår fråga. Det är ju naturligtvis marknaden, tror jag, mycket. Det är alltså, det är en profit i det här. Ibland kan konsumtionen bli lite stor. Man har inte den här nära kontakten med alkohol. Utan det kan bli oreglerat i vissa lägen. Och det håller vi på att växa ifrån. Kämpa lite nu! Kom igen! Jag tycker att det går åt det hållet. Att vi får en närmare kontakt med alkoholen och inte ser det lika dramatiskt att man ska ut och dricka öl. Utan det är någonting man gör. Det blir en alldaglig sak som att dricka kaffe. Kom igen! Det där är en halv liter minst. Robban? Ja. Plocka undan den här nu. Det är liksom bryr de sig inte om, utan det är spriten som folk kan få tag på. Och man kan köpa bolagen. Det är liksom det de upplever. Får jag fråga en sak? Ja. Det som du säger, så när vi gick med vinan och det här. Men det är ingenting. I förhållande till vad? Jag som är ung i den här stan. Ja. Om jag vill ha tag på något annat, knark. Om jag går 10 minuter på gåtan så ska jag få tag på hasch och jag kan röka med hög istället, eller hur? Det tycker jag ni bryr er mindre i än någon som går ut och dricker sprit. Det tycker jag är löjligt. Så om vi släpper upp ribban så kan vi ta det ovanför i många tid. Nej, men om man säger så här. Spriten, okej. Okay. Folk kommer inte springa supa sig dyngande på stan, okay, eller hur? Och skapa ordningsstörande moment. Nej, det ska de inte göra. Gapa och skrika och så vidare. Ja, skit i det. Mm. Jag känner ingen av dem som jag vet säljer hasch som åkt fast någon gång. Däremot känner jag de som brygger hemma, som jag tycker egentligen, okej, brygger man hemma, det är lagbrott. Men det är inte alls lika farligt som om någon som säger heroin, kokain eller hasch, eller hur? Vet du att i regel så är alkoholen grunden till att man börjar med narkotika. Om man säger då att man utför våldshandlingar, att man utgör en ordningsstörande moment.
att dricka, och det vet jag. Och det begränsar drickandet. Jag skulle ju hata om mitt barn kom hem som 18-åring och var packad. Ja, det skulle jag, jag skulle bli förbannad, ja, naturligtvis. Vem skulle inte göra det? Nej, men vad skulle man ju bli? Jävla massa. Eller snö och vatten. Eller snö och vatten. Nej, whisky och vodka och en jävla massa mellanöl. Har du gjort det? Ja. Mellanöl? Ja. Har du fått tag på mellanöl och whisky och vodka? Ja, det är olika ställen. Nej, men allvarligt talat. Säg nu då. Har du fått tag på det? Shit happens. Olika ställen. Men nu man går runt och så får man en jävla massa. Man får, det är folk som går och skänker det här alltså. Ja, skojar du? Va? Skojar du? Nej, men skojar du? Nej. Jag skulle personligen inte bjuda han på hur någonting gammal, sånt där. Hur gammal är du? Ja, många år. Men säg hur många. 15. 15? Ja. Och dricker whisky och vodka och något annat. Ja. Gjorde inte ens jag när jag var 15. Det gjorde jag. Då var du bara hemma. Jag började dricka när jag var mycket yngre. Jag var inte bra, men det är beklagligt. Vadå, blir det hem? Men jag tycker att vi slår ett slag för alkoholpolitiken och för ungdomarna. Vad är receptet för en framgångsrik bryggare idag? Ja, det är att ha de rätta produkterna som ligger i tiden, så att säga. Vad är det för produkter som ligger i tiden? Det är ju för närvarande det här starkare ölet, va? Det extra starka som har kommit, som innehåller kring 7%. Va? Varför då? Ja, det är många som tycker om den och dricker den mycket för att snabbt bli berusad, så att säga. Det är väl en ungdomens öl just nu. Jag bor hos min morsa. Inte hon orolig för dig? Klockan är över 2 på natten. Hon sa att jag fick vara ute till 2. Fan, hon så mycket. Klockan är mycket. Ja, du undrar jag också. Vad säger hon när du kommer hem och luktar whisky och vodka och mellanöl? Får man väl höra en jävla massa ord. Jag tycker att det är våran tur att ta en fråga här. Det är bara att du håller borta från drogerna i alla fall. Ja, då ska du vara jävligt så länge jag håller mig borta från droger och annat skit, så visst. Så går det bra. Ja. Är du vaken? Jag får låna din arm här lite grann om du släpper henne där. Kan du sträcka på armen lite? Du behöver inte göra någon motstånd. Ja. Kan du hålla armen rak? Det har blivit fler i de lägre åldrarna. Håll armen rak. Lägre åldrar, det är i vårt fall då 14-15 år. Alkoholkonsumtionen ökar bland flickor. De dricker på fredagkväll. De kan dricka en 10-12 folköl. Och det blir man rätt berusad på. Och sen kanske man dricker på lördagen också. Vi har ju faktiskt en del ungdomar som kommer hit och har allvarliga alkoholproblem med folköl. Vilken skada tar en ungdomskropp när han eller hon dricker för mycket öl? Jag brukar själv ta som exempel, om jag och en unge som jag sitter och snackar med, om vi skulle dricka lika mycket alkohol, så för honom, han blir mycket fortare beroende av alkohol än vad jag blir. För att han har en kropp som inte är färdigutvecklad. Så att det påverkar de inre organen på ett helt annat sätt. Och det är skälet
som ligger i grund för att vi har den lagstiftning vi har. Att det finns ingen anledning för ungdomar att dricka innan de är 18 år. Kroppen, de skulle helst skulle man vänta ännu lite längre. Men det är därför vi har en nollgräns. Och jag tycker det är viktigt att man håller på den. För att ja, man, kan man spara sig till det så kan man också dricka ett gott glas vin senare i livet. Börjar man för tidigt så finns det inget utrymme för att njuta av det senare. För då har man skapat ett beroende. Då har man skapat ett beroende som gör att man kanske måste avhålla sig helt. Eller man har skadat sig så att man måste avhålla sig helt. Sen har vi, tycker jag, börjat få en helt annan syn på alkohol. Ungdomarna är inte alls alkoholbenägna som de äldre är rent generellt. Många ungdomar är ju är väldigt mycket försiktigare med alkohol. Alla snackar om att det är så himla lätt att få tag på öl och sprit här. Ja, ja, det är faktiskt det väldigt sant. Jag vet inte, det är bara så. Var får man tag på det då? Ja, men det finns ju liksom varandra. I den lilla stan. Alla känner alla liksom. Och då säger liksom typ att, ja, kan inte du köpa ut åt mig? Och då gör de det. Liksom för att, och han är liksom min kompis. Nej, men filmar inte mig. Nej, men det är ju faktiskt, idag är faktiskt många så väldigt, faktiskt jätteunga när de börjar dricka. Okej, jag var också jätteung när jag började dricka, men att... Hur gammal var du? Jag var 13. När du började dricka? Varför men gjorde du det då? Vi har mycket sådana kretsar. Kretsar? Ja, jag har en bestämd uppfattning att det har blivit en klar skillnad de sista 2 åren. Det ser man ju på utskänkningstillstånden, längden på utskänkningstillstånden. Flera har fått utskänkningstillstånd. Och det gör ju naturligtvis att man uppfattar ju att det är mer accepterat att man festar. Och det är en högre berusningsgrad även inne på krogarna nu än vad det har varit tidigare. Har du snus hemma här då? Ja. Har du inte det? Fäller du ketchup på undersidan för? Fan, vad hopplöst på. Det är inte alls mycket. Det finns ingenting egentligen. Finns det ingenting med? Allt kostar pengar. Men öl kostar väl också pengar? Ja, men det får man, för det mesta får man ju ut något roligt av det i alla fall. Vadå för roligt? Ja, man är inte sig själv. Är det inte roligt att vara sig själv? Jo, men man vågar ju mer när man föll. Vad vågar man för någonting? Ja, det är från fruntimme till allting egentligen. Vad vågar du med fruntimmer? Ja, man vågar ju prata mer. Vågar du inte det annars? Nej, man blir faktiskt mer avslappnad när man har druckit lite. Det blir man. Tycker fruntimrarna att du är mysig då när du har druckit? Det vet jag inte. Det har jag inte frågat dem faktiskt. Antagligen inte, men man tror det själv. Så det blir så. Jag har en skål på. Jag tror att man har en vilja att vi ska få en mer Europa-anpassad då. Alkoholbeteende i det här landet. En sån här kväll, va, så är man ju orolig för att det ska bli så pass mycket berusning på stan så att det helt enkelt spårar ur. Att det blir alltså det här stora bråket, att det blir det här att någon kommer till skada och svårt. Givetvis då. Det är det jag känner mest orolig för. Hur ofta händer det? Ja, det har ju varit stort sett varje helg har det ju varit någon som har blivit illa slagen på stan. Hur ska vi ha det då? Vad ska vi göra om vi inte ska ha det så här? Fick jag bestämma. Då ska jag gärna ta bort all alkohol. Tänk om vi inte hade någon alkohol i Sverige. Det var lite brott vi skulle få. Då blev vi arbetslösa och det kanske vi blir ändå. Men att... Det vore ju ett sätt att få bort problemet. Men dricker så inte du alkohol? Jo, jag tillhör den här kulturen och jag dricker också alkohol. Och jag tror att det är någonting, det är en utopi helt enkelt att få bort alkoholen. Men jag skulle vilja ha en sundare, ska man säga, användande av alkohol. Att vi inte dricker så mycket vid varje tillfälle. Då ska vi dansa och ha
Jag fattar roligt! Dricker du då? Ja, måttliga mängder. Ni är skötsamma vill ni påstå. Rolf? Ja, det beror på vad du menar med skötsam i det sammanhanget. Det är väl så här att om man dricker så att man inte skapar sig problem. Och då må det vara vilka problem som helst som kan bli då, utav alkoholens påverkan då. Och det är det som jag ser som lite avgörande. Dricker jag alkohol så att jag inte skapar mig eller mina anhöriga någon liknande problem. Så då kan det alltså vara okej. Ska ni inte följa med på efterfest istället? Polisen är vi. Ja visst. Ska ni inte följa med på efterfest istället? Vad är det efterfest? Ja, vi har en efterfest här borta på Jämtbyvägen. Vet du vad klockan är nu? Ja, tre kanske. Fyra. Jag vet inte. Tre. Jag vet inte så nog. Jag är trött. Är du inte trött? Jo, men if I'm lying, I'm dying. Ovanligt lugn fredagskväll i Avesta alltså. Men precis som under mellanölsperioden har antalet ungdomar som injicerar heroin och amfetamin ökat kraftigt på Maria ungdomsmottagning. Och i år har man också fått in de första fallen av gulsot sedan mitten av 80-talet. Ja, angående sanktologerna så går det inte att nå dem med motfrågor. De har ju redan skriftliga svar på allting. Och som vanligt är det alltid vanliga människor som i något skede av livet känner sig svaga. De åker dit bara. Manipulering av människoliv ska vara straffbart. Sätt åt dem lämna att pinnen i toppen. Tack för mig. Jag tycker att det är anmärkningsvärt att inte idrottsrörelsen tar något ansvar. Man kan inte gå på ett större idrottsarrangemang utan att det är öltält och grejer numera. Ja, att ölkonsumtionen ökar kanske inte betyder att alkoholkonsumtionen ökar. Hur är det med det egentligen? Ja, hej. För att lösa det här med ungdomsfyllan så måste alltså problemet avmystificeras, avglorifieras. Och det åligger faktiskt föräldrarna i uppfostran att när de ser att sitt barn är moget har kommit till den åldern att det är risk för att sprida.